Sverigedemokraterna presenterade på torsdagen under en presskonferens en rapport för vad invandringen har kostat Sverige. Enligt partiet har migrationen inneburit en årlig kostnad på 131 miljarder kronor. Totalt 1051 miljarder kronor sedan 2014. Det här baserar partiet på ett brett underlag av olika slags studier av invandringens kostnader som publicerats av forskare i frågan. Till exempel menade en studie från 2015 att en genomsnittlig så kallad flykting över sin livstid kostar de offentliga finanserna över 70 000 kronor. En annan studie som partiet refererade till från 2016 pekade på att den årliga ekonomiska bördan som en flykting utgör förblir hög, även efter flera år i Sverige. Efter 7 år i Sverige så hade kostnaden för en flykting knappt halverats, menade forskarna. Underlaget tar hänsyn till den genomsnittliga kostnaden för rättsväsende och välfärd som varje invandrare till Sverige beräknas utgöra. Sverigedemokraterna menar att invandringen sedan 2014 har kostat Sverige i genomsnitt nästan 2,5% av BNP varje år. Det motsvarar 200 000 lärare, 5 500 intensivvårdsplatser eller en pensionshöjning på 5 000 kronor i månaden enligt partiet. Partiledare Jimmie Åkesson säger under presskonferensen att Sverigedemokraterna vill öka incitamenten för vissa invandrargrupper att återvända till sina ursprungsländer. Med facit i hand kan vi konstatera att invandringsvurmare alltid haft fel om massmigrationens kostnader. Forskare har pekat i flera år på att det finns enorma kostnader kopplade till att vi årligen har hundratusentals lågutbildade människor från outvecklade delar av världen som bosätter sig i vårt land. Svart på vitt så blir det ingen så kallad vinst längre fram. Det har kostat mer än en Fanta och ett Netflix-abonnemang. Vem kunde förutse det? Med oss för att kommentera Sverigedemokraternas utspel har vi Riks egna Rickard Söhman. Välkommen Rickard. Tack så mycket Elin. Vad säger du? Skulle inte invandringen bli en vinst för Sverige? Jo, vi fick ju höra att den skulle bli en vinst för Sverige. Och det är ju fascinerande så här efteråt att minnas hur mycket vi fick höra att invandringen skulle bli en vinst för Sverige. Det kom ju rapporter om att kommuner skulle tjäna på det här. Men nu i efterhand så framstår det ju så märkligt. Hur kunde man tro att så många människor som kom så fort från länder med låg utbildningsgrad som skulle komma till det ganska högt specialiserade Sverige där vi utbildar oss länge, att de bara skulle komma in på arbetsmarknaden och att det inte skulle bli kostnader för skola, socialtjänst, rättsväsende och alltihop. Så det var, man sa det, men det framstår ju som märkligt. Ja, och Sverigedemokraterna menar att om vi inte hade lagt de här dryga 1 000 miljarderna på invandring så hade vi haft pengar över till välfärden. Mm. Vad tror du om det? Hade de här problemen som vi har nu och resursbehoven, hade det kunnat undvikas? Ja, det verkar ju ganska självklart, för de pengarna som går till invandringen nu, de hade ju kunnat användas till annat. Så det är ju dels då hur vi hanterar de pengar vi har. Men det är ju också så att invandringen har ju krävt mer resurser. Mm. Så det är inte bara så att det har kostat att ta emot de här människorna. Utan det har ju också krävt och krävs mer resurser till rättsväsendet till exempel. Socialtjänsten, skolorna, allting som vi måste hantera gör ju att vi inte bara har människor som inte bidrar utan det är också människor som kostar. Så att det blir ju en dubbel effekt här. Mm. Och det hade, i beräkningarna så hade de ju tagit hänsyn till både välfärd och rättsväsende. Ja, visst. Precis. Mm, men vad tror du väljarna tänker om det här då? Är de nöjda med att så här mycket skattepengar har gått åt invandring? Eller förväntar de sig något annat? För de har ju ändå röstat på de här partierna som har bedrivit massinvandring. Ja, det där är ju en intressant fråga. För man brukar säga så här, när man säger då att vissa politiker har... De har inte satt Sverige främst, som man säger nu. Mm. Då är det ju faktiskt så att människor har röstat på de här politikerna. Men jag menar alla som har varit tveksamma inför invandringen, de kan ju faktiskt nu då dels tyvärr säga att de fick rätt. Men någonstans så finns det också en moralisk dimension. För de här pengarna hade vi ju inte behövt betala. De hade kunnat gå till svenska pensioner. Vi hade kunnat haft mer pengar nu till att rusta upp försvaret. Och det är ju den här moraliska problematiken som jag alltid brukar dra. Ska vi ta hand om de andra eller om de egna? Vi tänker bara så här i Sverige, eller vänsteretablissemanget tänker att vi har det bra och vi ska hjälpa de andra. Mm. Men då blir det ju de egna svaga som blir lidande
tappar det. Så att det finns en sån moralisk dimension. Och jag hoppas att det här är ännu en väckarklocka som kan väcka många människor ur den här slummen där de tyvärr fortfarande befinner sig en hel del. Men hur tror du att vi ska kunna komma till rätta med det här problemet då? Ja, till att börja med så måste man ju stämma i bäcken, det vill säga vi måste ju naturligtvis sluta ta emot fler invandrare. Det handlar ju mycket här om flyktinginvandringen, men vi har ju också en omfattande arbetskraftsinvandring nu. Och då menar man, ja men de människorna kommer ju arbete, men det skapar ju mycket kriminalitet. Och många av dem hamnar ju sen i utanförskap och i det här skuggsamhället. Så det blir ju i alla fall en kostnad, plus att vi redan då har arbetslösa människor i Sverige som då inte får de här jobben. Så att även arbetskraftsinvandringen måste ju naturligtvis upphöra. Och sen så måste ju naturligtvis komma till rätta med de här problemen. Det talas ju mycket nu om de här 700 000 som inte är självförsörjande. Och en del av dem bör ju naturligtvis komma i arbete om så är möjligt. Och det blir ju enklare om vi inte har arbetskraftsinvandring. Och sen så måste man ju börja fundera på om det inte är en humanitär insats att hjälpa människor att komma bort från en tillvaro där de sitter i betongförorter och ser sina barn hamna i kriminalitet och missbruk genom att hjälpa dem att återetablera sig hemma. Den tanken måste vi våga börja tänka och diskutera. Det vill säga återvandring. Frivillig, uppmuntrad återvandring. Mm. Ja, vi får se vad väljarna säger efter valet. Ja, det får vi se om några veckor. Om de vill fortsätta att lägga enorma summor skattepengar på det här. Eller om de har fått nog. Ja, jag tror att de flesta måste väl börja tänka att det faktiskt är inte helt, det inte är helt fel om vi börjar tänka på oss själva, på vårt land och på våra egna svaga. Sverige måste ju vara ett land som fungerar. Sverige. Tack, Rickard. Tack, Elin. Och tack för att ni tittar på Riks.